Nästa. Lös följande uppgifter med hjälp av grafen till y är lika med hx. H av x. Okej. Lägg märke till att ni har ihålig runda där och en som är y-fylld. Det är jätteviktigt. Okej, jag ska berätta senare. Okej. Vi börjar med a först. Bestäm h2. Det betyder x är 2. Så här är vår x. Vi ska gå till vår röda graf där. Så här är den punkten. Så y där är 1, 2, 3. Det är negativ 3. Så h av 2 är lika med negativ 3. B, h av 0. Alltså x är 0. Det betyder den. Den är x är 0. Så går vi till vår graf. Så har vi också negativ 3. De har lika värde. Okej, okay. Sen c. Läs ekvationen h av x är lika med 0. Det betyder att y är 0. Så det betyder att här den punkten är y är lika med 0. Och den punkten är y är lika med 0. Det betyder x är lika med. Vi skriver x av 1 där. Får vi negativ 1. Eller x av 2 som vi har där. Är 3. Så x av 1 eller annat. Negativ 1 eller 3 är svaret på C. D. Olikheten. H av x är mindre än negativ 3. Det betyder att vi pratar bara om den här. Mindre än den här. Negativ 3. Alltså y är negativ 3. Så pratar vi bara om det här området. Så pratar vi om x är större än 0. Men mindre än. Okej, okay. Så x på den här är från 0 till 2, men därför att det är mindre än negativ 3 så pratar vi bara om den som är mindre än den. Så det måste vara större än 0, men mindre än 2. Okej, okay. E, bestäm definitionsmängden, nu kommer den. Definitionsmängden är med x, så vi tittar från den här, den där punkten, här är det, till den punkten. Men ser ni att det är ihålig, det betyder så här. Att det ska vara större än negativ 2. Inte lika med. Det finns ingen större eller lika med. Men däremot om det är ifylld, då kommer det mindre eller lika med 3. Den som är skillnaden med ihålig och ifylld. När det är ihålig, det ingår inte det självaste punkten. När det är ifyllt, det ingår i självaste punkten. Okej. Okay. D. Bestäm värdemängden från minsta. Där är det minsta. Det är negativ 4, så har vi y. Eller h av x. Jag kanske kan skriva h av x istället. Okej. Okay. Är större eller lika med. Därför att det är ju en del av grafen, så det måste vara större eller lika med negativ 4. Men där största värden, det inte ingår. Så har vi 2, 3, 4, 5. Det måste vara mindre än 5. Därför är det ihåligt.